Hej och välkomna till Museipanelen, ett samtal om nyheter och trender inom museisektorn. Det här är fjärde gången som vi sammankallar Museipanelen. Och för er som tittar på programmet live så är klockan 8:30 på morgonen den 18 juni. Kanske har ni hittat oss på Facebook, på YouTube eller på Riksantikvarieämbetets hemsida. Och där kan ni också se alla avsnitt i efterhand. Museipanelen publiceras också som podd under namnet K-podd. Ni som tittar, ni kan konstatera att vi idag har förflyttat oss till Ehrensdalssalongen på Drottningholms slott. Fast egentligen sitter vi ju i en studio här på Riksantikvarieämbetet i Visby. Jag heter Fredrik Emdén. Jag jobbar med omvärldsbevakning för museer här på Riksantikvarieämbetet. Och det gör jag också, Lina Wennersten. Och vår omvärldsbevakning hittar du på Riksantikvarieämbetets sajt under Omvärld och insikt. Och nu har det blivit dags att säga välkommen till programmets huvudpersoner, museipanelen, som idag består av Claes Grinell som är utvecklingsledare på Göteborgs museer och konsthall men också forskare i idéhistoria vid Göteborgs universitet. Välkommen Claes! Tack så mycket! Och så säger jag välkommen till Carl Arvidsson som är chef på Mölndals stadsmuseum. Tack så mycket! Och välkommen Kerstin Brunnberg, styrelseordförande i Kulturhuset Stadsteatern. Tack så mycket. Innan vi släpper loss er så ska vi säga någonting om vad som har hänt sen sist. Och det är ju en hel del. Kanske viktigast är ju att nya lättnader i publikrestriktioner som gör att svenska museer nu äntligen kan få öppna. Ja, och det gäller ju även på flera håll utomlands. Och Louvren är ju ett museum som har drabbats hårt av pandemin. Och där har de nu annonserat att de ska få en ny chef som för första gången i världshistorien är en kvinna. Konsthistorikern Laurence de Carr som för närvarande är chef för Musée d'Orsay och Musée de l'Orangerie. Hon ska bli chef där och hon har annonserat att hon bland annat kommer att fokusera mycket på att locka unga människor till museet. Bland annat genom utökade öppettider. I Norge så noterar Agnes Moxnes, kulturkommentator på NRK, att samtidigt som flera stora museer är på väg att öppna i Norge så tappar begreppet museum sin status. Nationalmuseum kommer att kallas NAM och Nya Munkmuseet kort och gott Munk. Lättkommunicerat ska det vara, konstaterar Moxnes. I Sverige så har Myndigheten för kulturanalys släppte en rapport om kulturpolitisk styrning och konstnärlig frihet. Och även om fokus i den ligger på det fria konstutövandet och inte så mycket institutionerna så är det intressant läsning för museer. Inte minst med tanke på det här med integritet, det som brukar omnämnas som armlängds avstånd mellan politiken och verksamheten. Och från på helt annat håll i Kina så har de lanserat ett digitalt museum, en storsatsning på Beijing Digital Museum som är under uppbyggnad. Och de kommer samarbeta med konstnärer och museer världen över. Och syftet är då att göra det möjligt för den kinesiska publiken att se och besöka världskända museer utan att resa utomlands. Så då ska verken visas i naturlig storlek och så ska det här göras genom immersiva upplevelser. Och så jublas det över att det äntligen tycks bli ett museum tillägnat Cliff Burton, basisten i metalbandet Metallica, som omkom i en bilolycka 1986 i Småland. Riksantikvarieämbetet har beviljat 300 000 kronor i bidrag till föreningen Bergabygdens kultur och turism som nu planerar att öppna museet i Ljungby. Ja, panelen, var det någon av de här nyheterna som var särskilt viktig tyckte ni? Det var intressant med Louvren att det för första gången blir en kvinna. Mm. Spelar det roll? Och, det beror helt och hållet på henne naturligtvis. Men jag tycker det är anmärkningsvärt ändå att det har gått så lång tid och inte en kvinna har kvalat in till den posten. Vilket måste ha funnits på ett skilja. Claes eller Carl, är det någon som vill kommentera någon av nyheterna? Jag glädjer mig över ett nytt museum i Ljungby. Min fru kommer därifrån. Och Claes, var det något som... Sen tycker jag de nya öppettiderna tycker jag är framsynt. Därför att det har ju också prövats på Fotografiska här i Stockholm med, tror jag, stor framgång. Och det tror jag är ett väldigt bra sätt att hålla liv i det fina ordet museum.
Ja, vad säger du, Claes? Jag tänkte nog att det lät lite övertolkning och säga att museerna skulle på något sätt degraderas eller så, bara för att man inte vill ha museum i sitt lilla varumärkesnamn sådär, från Norge. Varumärket är en sak och det som står bakom det är en annan. Det är ju ändå ett museum som man vill locka till med och ha ett kortare, klatschigare namn, tänker jag. Så att jag tror att ett munkmuseum fortfarande stärker museerna i Oslo, Norge, världen, sådär, även om de bara vill heta munk. Jag tycker det är lite dåligt självförtroende att det inte står för det ordet och begreppet. Därför att det handlar ju verkligen om vad det innehåller. Mm. Ja, det håller jag med om. Mm. Ja, vi får lämna den frågan lite grann så ska vi gå vidare till det som verkligen är er första fråga idag. På Omvärld och insikt så har vi gjort en intervju med Sandra Jayman som arbetar på Hunterian Museum i Glasgow. Och hon har titeln Curator of Discomfort, alltså någon sorts obehagskurator. Och hennes uppdrag är att få museerna att ta tag i de obehagliga frågorna, till exempel frågor om kolonialism. Och i artikeln så efterlyser hon bland annat en större mångfald när det gäller arbetskraften på museerna. Hon tycker då att arbetskraften bör återspegla det samhälle de tjänar. Så frågan till er är, håller ni med om det? Tycker ni att museernas personalstyrka bör återspegla det samhälle de tjänar? Vad säger du, Claes Grinell? Ja. Karl Arvidsson? Ja. Och Kerstin Brunberg? Museerna lever ju den... Finns ja ju ja den eller nej först bara. Förlåt, ursäkta. Ja. Enhälligt ja. Sen kanske det blir skillnader när ni får utveckla. Du får börja, Claes. Nej, men det finns ju flera aspekter av det. En rättvis fråga på olika sätt. Att om det är offentliga institutioner ska ju alla ha samma tillgång att befolka dem på alla olika poster och nivåer. Och det går ju djupare. Det handlar ju om utbildningssystem och så, vilka som är skaffar sig kompetens för det. Så att det är inte bara museernas sak. Men delvis. Och sen så finns det ju ett tydligt samband mellan en rättvis representation och att ge en rättvis bild av Sverige, om vi säger att det är det museerna gör i brett. Mm. Erfarenheter spelar roll och uppfattningar om vad som är relevant för dagens svenska medborgare. Och om det bara är en liten grupp av medborgare som producerar det, så blir det naturligtvis en risk att det bara är vissas kulturella kapital som aktiveras och speglas. Och att vi ju inte riktigt har förstått hur stor del, jag menar, våra tre största städer, så har majoriteten av invånarna någon slags utländsk bakgrund. Det jag tänkte också alls i museipersonalen där. Fråga dig, Kerstin Brunberg, du kommer ju också, du har en bakgrund från Sveriges Radio och där har det ju varit mycket diskussion om det här med representativitet eller mångfaldsfrågor och så. Finns det något vi kan lära, som museerna kan lära från journalistiken så att säga? Jo, men journalistik, precis som museerna, ska ju ändå skildra ett antal olika perspektiv, företeelser. Och eftersom detta inte är ändligt, utan faktiskt nästan oändligt, så handlar det ju om att fånga upp det som vi inte... Det måste brytas olika perspektiv och olika kunskap. Och vi har olika kunskaper och erfarenheter. Och det är det jag tycker är så otroligt viktigt, att detta kommer in. Och att inte... Om jag får säga ja med mitt perspektiv i den som alltid kan kunna allting och heller inte ha upptäckt perspektiv som andra kan ha på tack vare andra erfarenheter och andra kunskaper. Och det är det jag talar inte för en kvotering, men jag talar för en spridning och där man måste blanda olika kunskaper, olika perspektiv och där man måste hitta också... Vad ska jag säga, motsättningar som är fruktgivande för utvecklingen utav ett museum eller ett medium. Karl, du får också släppas in här. Ja, det var ju jätteklokt från båda två här, så jag bara
dutta lite här. Storbritannien och Sverige är ju lite olika varandra, och när jag läser om Sandra och jobbet där, det är en ärlig och utmanande titel, och jag tänker att om jag tänker till de organisationer jag har jobbat i och jobbar i, så skulle det kunna vara en person som blir väldigt utsatt i en organisation. Så jag tänker att det här är superviktiga frågor, men de behöver liksom, de ska ut brett, de ska ner till varje individ i en organisation, och det är också en väldigt viktig ledningsfråga. Det här behöver synas i styrdokument ut i organisationer för att få ordentligt fäste. Annars har vi hela tiden samma berättelse år ut och år in. Skulle vi behöva en curator of discomfort även i Sverige på svenska museer? Ja. No. Nej, men jag, man får ta ordet, så tycker jag just det här att det finns lite motsättningar, lite motstånd. Det nya måste prövas och nya vinklar måste prövas. Och det är därför jag tycker att blir man för lika, tycker det är för mycket konsensus, så föder inte det utveckling. Men en sak som har varit uppe för diskussion även då i mediebranschen, det är ju det här med hur man faktiskt gör det här, alltså hur man gör det mätbart och hur man kan på något sätt rekrytera mångfald utan att det blir skevt på andra områden. Vad tänker du, Carl, om det? Jag tänker att det kanske inte är titulaturen som behöver ändras, utan just hur och vem som får jobbet. Och vad det kan påverka en organisation med en ny kompetens, och nya infallsvinklar, nya synsätt, nya representationer. Men det här har man ju pratat om i lång tid i museerna. Det kom ju en rapport 2014 från dåvarande Riksutställningar också om just läget i museibranschen och mångfaldsperspektivet, att det var ganska bristfälligt. Varför händer det så lite, och hur kan man få det att hända mer? Vad säger du, Claes Grinell? Ja, men det är ju inte bara museerna, det är ju i hela stora delar av svensk offentlighet, och så att det är ju större problem. Och som jag tror att det har delvis att göra med hur man tänker på vilka kompetenser man behöver, att man är ganska fyrkantig i det, och då är det en viss grupp i samhället som söker sig till de utbildningarna som efterfrågas, och där behöver man kanske rota djupare och fundera på, är det verkligen de kraven vi behöver ha, för att vi exkluderar på den nivån, vilket gör att vi inte behöver aktivt exkludera liksom, att vi hellre tar en med svenskt namn än med ett som inte har liksom, svensk kulturbakgrund. Men sen, om man ska vara lite spetsig, så tror jag att ett problem är att allt för många av oss, om vi säger så, i museibranschen tror att vi är en del av lösningen snarare än problemet. Och då skulle man kanske behöva någon sån här som är lite obekväm och som får oss att fatta att vi är i väldigt hög grad de privilegierade som inte riktigt tillräckligt djupt ser våra privilegier och vår vithet, och att det är väldigt så här vita rum där bara vissa tar plats på ett naturligt sätt där vi sitter idag. Vem känner sig bekväm med att stiga in i den slags miljö, och hur reproducera det, vad Sverige är och ska vara. Men ni är ensamma att det i alla fall påverkar, alltså det vill säga personalstyrkan påverkar i stor utsträckning de berättelser som museet berättar. Jag förstår det så. Mm. Det handlar ju om kunskap. Det handlar ju om kunskap som är viktig att tillgodogöra sig och använda sig av. Och ibland är vi, sen tycker jag att minoriteter och majoriteter måste mötas. Så ibland är vi majoritet, ibland är vi i minoritet. Och den där växlingen måste äga rum hela tiden. Ja, vi ska gå vidare. Det är en jättespännande fråga det här, så att vi får säkert anledning att återkomma till den. Men vi ska nu dröja oss kvar i samma land, men ställa en ny fråga. I Storbritannien spelar volontärsarbete en stor roll när det gäller museernas öppnande. Men 40% av alla brittiska kulturarvsinstitutioner saknar en strategi för volontärsarbete, visar en undersökning som Museum Association har gjort. Min fråga till er är, kommer volontärer få en viktigare roll på svenska museer nu när museerna öppnar igen efter pandemin? Kerstin Brunberg?
Så länge verksamheten har en personalstyrka som är adekvat för uppdraget så är det ja eller nej? Ska komplettera med frivilliga. Ja eller nej? Ja. Ja, Karl Arvidsson. Nej, men jag vill utveckla det sen. Ska du få Claes Grinell? Ja, på gott och ont säger väl jag då. Ska vi gå tillbaka till Kerstin? Du får utveckla. Ja, men jag glömmer ju spelets regler hela tiden. Jag ber om ursäkt för det. hur vi har lagt upp det. Jag ska hålla mig i skinnet. Men jag har sagt det jag ville säga. Jag menar, det är klart att man kan inte ersätta den fastanställda med frivilliga. Men frivilliga behövs. Därför att det är också en väg att nå nya publikgrupper. Och att ta tillvara på intresse och kunskap. Men då är det klart att då måste det finnas en strategi för hur man ska arbeta, hur de frivilliga ska vad de ska göra, hur man ska ta vara på det och hur man ska visa respekt för det. Karl Arvidsson, du sa nej, men jag ser att värdet i det, precis det Kerstin beskriver, men som Kerstin också säger så det är min där jag befinner mig, saknas strategier, saknas tydliga erfarenheter och det finns också en del administrativa hinder, kanske i alla fall i kommunal verksamhet för det här. Sen ser jag volontärarbete, om man vidgar liksom utanför museumet till att arbeta med kulturarvet till exempel, så ser jag, ja, de får absolut en viktigare roll i det arbetet. Men jag kan cirkla tillbaka till det till mitt tips i slutet sen. Men du sa administrativa hinder. Vad ser du för, vilka är de största? I samtal jag har haft, inte nyligen men tidigare, så har det till exempel blivit ganska mycket fackliga samtal kring det här att arbete görs obetalt, arbete som egentligen ska man ha betalt för det. Så det kan jag se som ett administrativt hinder. Claes Grinell, du är själv volontär, vet vi. Ja, men precis. Jag skrev ju under en artikel med det. Och det tycker jag är en viktig del. Det var ju för Brännö museum då, som är en hembygdsförening där jag bor, där jag är med någon gång ibland. Och det tänker jag, vad är museer i Sverige? Det finns över 2000 hembygdsföreningar, det finns över 1500 arbetslivsmuseer som i stort sett fullt ut är ideella. Så att på det sättet så är museer i Sverige redan volontärer. Men sen så håller jag ju helt med att i mötet med de större institutionerna där det finns vissa av oss som får lön, så måste man ju vara väldigt noggrann med hur olika delar, liksom hur arbete, ja, men betalas och ses på flera sätt. Så att jag tror att man ska inte kopiera den anglosaxiska modellen, utan jag tror, som det är på en del ställen vad jag förstår, Jämtli och så här, att man behöver en slags volontärföreningar som har demokratiska former och som har en egen kraft som på så sätt kan stå emot eller liksom ha en egen agenda tillsammans med museet, som inte blir som en slags anställd som inte får betalt. Då tror jag ju att volontärskap är viktigt för oss framåt, både för demokratiserande, för att demokratisera samhället och för att skapa den omställning som vi behöver nu med klimatkris och annat. Så kommer vi behöva mycket mer volontärarbete överallt, men gärna demokratiskt föreningsdrivet i samarbete med institutioner snarare än inom institutionen, tror jag. Mer samarbete. Finns det en risk då, jag tänker nu när efter den här pandemin, när många museer är i speciell ekonomisk kris, att det, den här konflikten mellan att volontärer då skulle på något sätt ersätta personal eller att de på andra sidan då skulle kunna komplettera. Kommer den klyftan att fördjupas nu efter pandemin? Vad säger du, Carl? Jag tycker det är jättesvårt att svara på faktiskt. Det vågar jag inte svara på. Vi är fortfarande inne i pandemin dessutom.
Ja, vi kanske ska lämna volontärsarbetet så får vi se hur det utvecklas och hur det går för dig, Claes, på Brännö och de erfarenheter du drar där. Kommer du att jobba mer nu efter pandemin? Ja, men på ett sätt så tror jag att många av oss har liksom sett mer av lokalsamhällets betydelse och hur vi behöver ta om hand varandra i där vi råkar bo och så. Och också, jag är ju, det kanske hörs, inte uppväxt här. Och det är också en viktig del där som anknyter till den första frågan, att vi måste ju liksom få engagera oss i kulturarv och hembygd som inte är vår familjs hembygd. Och då är det lättare för mig, för jag ser ut som de som uppväxt här, men det kan vara ett steg till att bredda och öppna även den typen av rörelser för dagens medborgare och liksom utnyttja kulturarvet. Tack så mycket, Claes. Vi ska gå vidare till nästa, den sista frågan, och där ska jag nämna att Kungliga biblioteket har gått ihop med 5 stora universitetsbibliotek för att digitalisera svensk tryck från 1400-talet och framåt. De stora biblioteken går alltså samman för att lösa en gemensam sak. Och de gör det med befintliga resurser, även om de då har tankar på att de måste på något sätt söka mer finansiering på sikt. Är det här någonting man skulle kunna se museerna göra, ja eller nej? Vad säger du, Claes Grinell? Nej. Carl Arvidsson? Ja. Kerstin Brunberg? Ja. Ja. Då får du börja, Kerstin. Varför kan man tänka sig att man kan se museerna göra det här? Därför att jag tror att samarbete många gånger är väldigt bra. Där man har sitt tydliga uppdrag. Utifrån det kan man samarbeta med andra. Här handlar det om dels hitta teknik, effektiva processer när det gäller digitalisering. Men det tredje, faktiskt också, digitaliseringen gör ju också att föremål eller det man visar, det kan liksom få flera dimensioner genom att man samarbetar från olika typer av museer. Därför att ett föremål kan ha en betydelse i ett sammanhang, men också betyda någonting annat i ett annat sammanhang. Därför tycker jag att det öppnar nya perspektiv som just digitaliseringen kan erbjuda. Men varför har vi då inte sett det här mer tidigare? Varför har det inte redan skett, så att säga, på det sätt som det nu sker i biblioteksvärlden? Därför att samarbete inte alltid är det första man tänker på, och det är inte alltid det lättaste. Därför att man måste också lyssna på någon annan. Och vi arbetar lite grann i stuprör, men nu handlar det om att hitta liksom, arbeten horisontellt också. Och det är någonting nytt. Det är klart det finns samarbeten, men det kan utvecklas mycket, mycket mera. Och sen Carl, du sa nej. Nej, jag sa ja. Det var Claes, förlåt. Då ska jag fråga dig, Claes, för jag tänkte just bryta det. Varför sa du nej? Men det är inte för att jag är emot samarbete, naturligtvis. Men jag tänker att det är ganska stora skillnader mellan vad bibliotek håller på med och vad museer gör. Alltså vilket material det är. Bibliotekens material är i största delar tryckt. Det är massproducerat, mer eller mindre. Det är ändligt på ett helt annat sätt. Det går att sätta, som man har gjort, ett mål att vi ska digitalisera allt som är tryckt i Sverige. Och då vet man när man är färdig, och det går också, man har dubbletter och liksom biblioteken har mycket mer samma material, samma uppgift och så vidare. Medan en museisamling är ju oändlig på ett helt annat sätt, där varje föremål är unikt eftersom det handlar tillverkat, inte riktigt annat, men i stora delar. Så att på det sättet så är det väldigt mycket mer komplext, ser jag det som. Det behöver kanske vara 3D-skanningar av olika sätt. Det behövs mycket mer av förklarande kontexter och sånt för att en digitisering av ett föremål ska vara funktionell. Så att därför så menar jag att det inte går att se på samma sätt. Sen ser jag gärna att Riksantikvarieämbetet på något sätt tar en liknande roll som Kungliga biblioteket som, liksom, för att skapa en digital infrastruktur, och det finns kringla och det går att bygga vidare. Sådär. Så att, gärna mycket samarbete, men inte tro att det är lika enkelt och smidigt som för biblioteken. Tack, då ska du få komma in, Carl.
Tackar. Eftersom frågan var, jag tolkar den inte helt och hållet som digital, men även det digitala, Claes nämnde kringla, det finns jättebra grunder att stå på. Vi har Digisam, vi har Digitalt Museum, vi har flera olika samlingskataloger som samanvänds av museer. Så jag tror att erfarenheten av den typen av digitalt samarbete finns och kan skruvas upp och kanske bör skruvas upp. Sen tänker jag också att ny teknik, 3D-scanning till exempel, det går ganska snabbt och det blir enklare och enklare att göra detta. Men jag tänkte också bortom det digitala, jag tänker på, och allt detta sker ju redan såklart, men det skulle kunna ske i ännu större skala med gemensamma magasin, med gemensamma turnerande utställningar, med kanske föremål som vanligtvis inte skulle kunna ha rört sig tillsammans. Så jag säger ja. Tack så mycket. Och därmed har det blivit dags att blicka lite framåt. Så jag tänkte fråga panelen vad ni vill skicka med till museisektorn att hålla ögonen på framöver. Vad säger du, Claes Grinell? Ja, men jag hade faktiskt tänkt tipsa dig en av sakerna ni tog upp i början där. Myndigheten för kulturanalys rapport Så fri är konsten. Och bara återtrycka på hur viktig den är. Och som sagt, den utesluter ju de kulturverksamheter som är lagstyrda, det vill säga museer och bibliotek och så. Men ändå tycker jag att det finns otroligt mycket viktigt och spännande om relationen mellan kulturpolitisk styrning och konstnärlig frihet, armlängds avstånd, som är otroligt relevant även för museerna och inte minst inför nästa mandatperiod, beroende på var man befinner sig och var liksom förberedd och ha begrepp och redskap för de diskussionerna som inte kommer att bli färre och mildare. Sommarläsning då helt enkelt, den här rapporten. Och Karl Arvidsson, vad vill du skicka med? Jag vill skicka med också en grej vi pratade om tidigare, just volontärarbete, alltså det obetalda arbetet för till exempel då vårt gemensamma kulturarv och att stötta det i sommar. Besök platserna, sällskapen, föreningarna, hembygdsföreningarnas, allt från backstugor till åk ånglok, åk ångbåt i sommar, kör dressin. Lägg några kronor på det, för det är de personerna som gör det här är vardagshjältar och de pengarna går rakt ner i nyfilade dressinspår och så vidare. Tack. Kerstin Brunberg. Nej, men jag tänkte lyfta alla tillfällen just till att vara ute och se allt som museer och utställningshallar erbjuder av möjligheter att se någonting ute. Och då tänker jag dels om man i norr så går man naturligtvis till Umeå skulpturpark, men också här i Stockholm finns det en skulpturutställning utomhus på Djurgården med Elmgren Dragsets skulptur Life Rings. Och i anknytning till den så kommer det vara både föreläsningar och aktiviteter och ett samarbete mellan Konstfack och Tekniska museet. Just ett sådant samarbete som kan leda till där 1+1 blir 3. Så glöm inte allt, precis som du säger, Karl, som finns utomhus. Tack, och jag tänkte också passa på just att tipsa om någonting utomhus. För 30 juni är det premiär för Mysteriet i parken, som är Naturhistoriska riksmuseets nya augmented reality-upplevelse. Så den ska vi se om vi kan ta del av, där man ska leta efter djur i museets park. Jag tänkte försöka ta mig till Vrak, systermuseet till Vasamuseet, som inte öppnar i sommar men väl i höst. Men redan i sommar så har de sin butik och sitt café öppet och även sin webbplats. Det är också en pandemilösning kan man säga. Därmed så säger jag stort tack till dagens panel. Kerstin Brunberg, Karl Arvidsson och Claes Grinell. Tack för att ni var med. Tack. Och så ska jag också säga tack till Jonas Rosin på Virtual Sweden som står bakom den här 3D-modellen av Ehrenstrahlsalongen på Drottningholms slott som vi har lånat in för att sitta i virtuellt. Och tekniker idag var Björn Sundberg och Oskar Engberg. Och nu skulle egentligen museipanelen vara slut för säsongen, men vi kan inte låta bli att göra ett litet gästspel under Almedalsveckan, då vi sänder en specialpanel den 7 juli klockan 13.00. Då hittar ni oss även på Almedalen Play. Och då blir det prat om digitalisering för hela slanten.
Håll utkik på Omvärld och Insikt eller i våra sociala medier för mer information om detta. Men tills dess, ha det så bra.